allihopa! Just nu befinner jag mig hemma i mitt vardagsrum och ska alldeles strax åka till stallet. Men jag har dock lite ångest för vädret för att, kolla här. Jag är så himla inte sugen på att gå ut just nu, men där ska jag. Innan jag drar tänkte jag faktiskt visa er min Stockholmsshopping från Sweden Horse Show helgen. Jag köpte faktiskt ingenting som var hästrelaterat. Men jag köpte lite till mig själv såklart. Inne på Mall of Scandinavia, så det tänkte jag visa er nu. Alltså jag har så himla länge varit sugen på en Yofama-jacka. Den med mocka och ludd, men den kostar typ 4000. Och alltså jag är verkligen ingen vintermänniska, jag är helst inte ute om jag inte ska till stallet. Så jag tyckte 4000 var lite saftigt, men då hade jag så himla tur. Så på H&M hittade jag en sån här. Typ exakt likadan fast med svartfoder. Den är superduper mjuk inuti och så är det mocka och dragkedjor. 5,99 på H&M, så det fick jag ett riktigt krav. Sen vill jag ha Timberland-kängor, men alltså jag känner bara 2000 spänn för ett par skor som jag aldrig kommer använda. Så på H&M hittade jag ett par typ likadana, eller ja. Alltså var de inte riktigt lika snygga, men ungefär för 350 spänn, så det tyckte jag kändes lite bättre. De här köpte jag dock inte i Stockholm, utan de köpte jag när jag kom hem. Lite på såna här over knee. Alltså jag tycker lite att man, alltså jag känner mig lite som Peter Pan när jag ska på med såna här. Men alltså jag tyckte faktiskt de var fina, så jag slog till i alla fall. Typ till en klänning och strumpbyxor eller något sånt, jag vet inte. Och sen astråkigt, men ett par svarta jeans. Så det var väl typ där jag köpte. Inget hästrelaterat eller jättespännande alls. Nu ska vi till stallet. Jag har typ, vad kan det vara? 10 minuters bilväg till stallet, så vi är snart framme. Så jävla dåligt musik på radio. Nu rullar vi in till stallet. Där borta står, ska se om jag kan zooma innan. Där står Slims och äter ur sin pärboll. Sådär, nu är Ems påklädd och klar. Och han har på sig ett träns från PS. Och så har han ett pannband också från PS med lila kristaller som matchar fabraket som är också lila. Också från PS så har han sin nya sadel. En sån här prestigejord, den här runda plattan som var dyr, men jag vet inte om den gör någon större skillnad direkt. Men en sån har han i alla fall. Och så har han böjtsläder och sprängerstigbyglar som har han lila belindor också från PS. Bruna eskadronpaddar, kanske inte var det snyggaste färgen att matcha med, men. Och sen har han flashiga gummiboots på sig för att han har en liten söm som sticker ut så att han ska riva sig. Så de har han på sig idag. Ja, det var väl alles. Nu är jag uppe i sadeln och jag och Ems är ute och skrittar fram. Vi har en liten runda som går här runt ridhuset på typ 7 minuter kanske, som jag brukar ta både innan och efter ridpasset om vädret tillåter. Men idag gör det där, så nu ska vi mot ridhuset. Nu håller jag på att värma upp. Jag har skrittat fram ute och sen skrittat en stund till ridhuset. Och nu har jag tränat kanske 4-5 minuter. Och jag är redan flåtig som ni hör. Men så här i uppvärmningen brukar jag börja med drag. Och bara se så att man svarar framåt till hjälperna utan att lägga sig i handen och ta följa med för skänken när jag svänger.
Jag är här borta och hämtar en sockerbit. Jag sa inte så mycket i slutet på passet för jag blev lite andfådd så jag orkar inte prata. Och jag är fortfarande andfådd, men nu är vi färdiga. Och det är lite teknikproblem här, som vanligt så är det antingen fullt minne eller slut på batteri. Men det jag skulle säga var att jag var andfådd och inte kunde prata, jag har fått en sockerbit. Och jag är nöjd med honom idag också. Och idag joggade vi mest runt i kort, rund och låg form. Som jag vill ha honom eftersom han är så himla lång. Så det är rätt mycket häst att rida ihop och jag tycker att det med formen är lite svårt. Men idag tror jag att vi fick till det och ni kommer se på filmen hur det såg ut och vad vi gjorde. Nej men kom då. Kom Ems, vi ska skritta av oss. Han tycker det är jättekonstigt när jag går sakta för då ska han också gå sakta. Nu håller vi på att skritta av. Jag och Slems. Han är superduper svettig. Så det känns ju... Okej, han är inte så svettig. Men det känns ju så där att... Han blir mest svettig här, får vi se. Alltså just runt öronen och i luggen. Förut när han hade så här lång lugg som gick typ bara gick den hit. Då hade den så här skvätt ner hela honom. Men nu är det faktiskt bara runt öronen som det är blött, eller hur? Vad fick jag runt munnen? Vad äckligt! Mysigt väder va? Depp. Nu är jag på väg hem. Jag är färdig med allt i stallet. Eller allt. Det enda jag gjorde idag det var att rida och fiffa en outfit. För mamma hade redan hunnit mocka och göra hörpåsar när jag kom dit. För att jag var lite sen. Oops. Det var inte alls med flit men... Nu ska jag hem till min mamma och morfar. Ni ser det här senare ikväll då. Det här är ju tidigare söndag. Jag ska lite äta pizza och vad ska jag göra sen? Jag ska packa väskan för imorgon klockan 5 ska jag upp och då åker jag till Nyköping för 3 veckors jobb där. Det ska bli jättekul att träffa mina söta kollegor där. Jag är dock inte så taggad på den här bilfärden. Jag fattar inte hur jag kunde åka. Alltså fram och tillbaka. Varje dag hela sommaren, eller jag gjorde det över typ 3 månaders tid, alltså 40 mil om dagen, alltså 5 timmar i bil. Men det är typiskt mig att göra crazy saker, det gör jag inte om, så nu ska jag slagga hos Lisa de här veckorna, det ska bli jättemysigt. Tusen tack för att ni tittade, jag hoppas ni tyckte det var kul att hänga med på lite annat än vad det brukar vara. Så ha det bra, puss och kram!